Hur pratar vi om framtid? Du kan prata om framtid på olika sätt. Han ska cykla imorgon. Han kommer att cykla imorgon. Han tänker cykla imorgon. Han cyklar imorgon. Men alla meningarna har inte samma betydelse. Det vanligaste sättet att prata om framtid är att använda presens. Vi åker i eftermiddag. Hon hjälper dig ikväll. Han jobbar på torsdag. De kommer hem till oss snart. När du använder presens för att uttrycka framtid är det viktigt att du har med tid. I eftermiddag, ikväll, på torsdag, snart. Ett annat sätt att prata om framtid är att använda tänker. Det betyder att någon planerar att göra något. Vi tänker åka i eftermiddag. Hon tänker hjälpa dig ikväll. Han tänker jobba på torsdag. Tänker fungerar som ett hjälpverb, så efter tänker står verbet i infinitiv. Ett tredje sätt är att använda ska, som också är ett hjälpverb. Ska betyder att någon har bestämt att den ska göra något. Vi ska åka i eftermiddag. Hon ska hjälpa dig ikväll. Han ska jobba på torsdag. Personen eller personerna bestämmer eller planerar. Det är inte säkert att personen gör det den har bestämt. Då blir det så här. Vi skulle ha åkt i eftermiddags, men vi åkte inte. Hon skulle ha hjälpt dig ikväll, men hon blev sjuk. Han skulle ha jobbat i torsdags, men han fick ledigt. Ska betyder också att någon har sagt att något ska hända. Det ska regna imorgon. Det ska snöa ikväll. Någon har läst eller hört att det ska regna eller snöa. Men det är inte säkert att det blir så. Här är fler exempel på vad någon hört eller vad någon tror ska hända. De ska måla sitt hus. Han ska gifta sig. De ska flytta. Läraren ska sluta. Ett fjärde sätt är att använda kommer att. När kommer att används är det inte subjektet som styr över vad som kommer att hända. Jag kommer att sakna dig. Jag kan inte planera att jag ska sakna dig. Det bara händer. Det kommer att bli bra. Vi kan inte styra över hur det blir. Det kommer att regna imorgon. Vi styr inte över vädret. Vi kommer att vinna tävlingen. Vi styr inte över hur bra de andra i tävlingen är.
Och även efter kommer att står verben i infinitiv. Vad passar bäst? Ska eller kommer att? Jag flyttar nästa vecka. Jag ska flytta nästa vecka. Jag planerar att flytta. Jag undrar vem som vinner matchen. Jag undrar vem som kommer att vinna matchen. Vi styr inte över vem som vinner. De sa att de åker på fredag. De sa att de ska åka på fredag. Subjektet, de, planerar att åka. Det blir svårt utan dig. Det kommer att bli svårt utan dig. Vi styr inte över hur det blir. Jag längtar efter dig. Jag kommer att längta efter dig. Jag planerar inte att längta och kan inte styra över hur det blir. Jag läste att det regnar imorgon. Jag läste att det ska regna imorgon. Någon tror eller har läst att det ska regna. Det regnar imorgon. Det kommer att regna imorgon. Vi styr inte över vädret. Så, dessa meningar kan skrivas med både ska och kommer att, men de betyder lite olika. Det ska bli soligt imorgon. Det kommer att bli soligt imorgon. Det ska bli soligt imorgon. Här är det någon som har hört eller läst att det ska bli soligt. Det kommer att bli soligt imorgon. Det är inte vi som styr över vädret, så då är det rätt att använda kommer att. Lycka till! Det kommer att gå bra för dig.